Anders Hellström heter jag, vd och grundare av Filt. Jag har en bakgrund som civilingenjör, jobbade på Ericsson och Telia i några år. Och ett konsultbolag tills den här internetkraschen gjorde att det försvann. Och då fick jag möjlighet att starta Filt. För jag har alltid gillat ljud och musik och skapat musik sedan barnsben. Och sen har jag hållit på och drivit Filt sedan dess. Hur gör man då en bra podd? Att göra en podd hör jag ofta, det är ju jättelätt. Det är ju bara att sätta två i ett rum och sätta en mic mellan och spela in. Och sen är man klar. Och det stämmer ju. Så är det ju. Men att göra en bra podd som folk först hittar bland alla tusentals poddar och sen vill återkomma till är lite svårare. Därför tänkte jag prata lite om det idag. Ben, du kan dela presentationsbilderna om det går, tack. Sådär, ja. Om man är i era skor som kommunikatör och vill starta en podd, vad ska man då tänka på? Först såklart, ja, varför gör vi det här? Har vi ett bra syfte med innehållet eller vill vi som jobbar göra en podd för vårt eget nöjes skull? Det kan vara bra i alla fall att fundera på. Och när man har sitt budskap, är podd rätt medium för det budskapet då? Och då funkar ju podd och ljud bra för historieberättande och relationsskapande. Man vill höra den mänskliga rösten och man vill bli berörd av den mänskliga rösten. Och det är det som gör att folk återkommer till podden. Det funkar mindre bra för siffror och avancerade tekniska resonemang. Så därför, om man har ett forskning att få ut som många av er har, så går det åt att för att välja podd som kanal så måste man förenkla och se till att man berättar om människor för att lyssnarna ska bry sig. Och man ska berätta i ord som ger lyssnaren bilder i huvudet, för det är då som ljudet kommer till sin rätt och som det fastnar hos lyssnaren. Av vad det är som man ska förmedla. Vi jobbar med ganska många olika företag och organisationer som har ett kommunikationsbudskap. De har en ny kommunikationsplan som ska lanseras. Och då kan man ju undra, liksom, hur gör man det till en podd som folk verkligen vill lyssna på? Det är ofta en utmaning. För att fungera som podd, så det behöver inte vara underhållning, men det måste även vetenskap och fakta måste göras med någon sorts underhållande och personlig ton för att en lyssnare ska vilja komma tillbaka. Men det är inte sagt att man behöver inte tänka som tv, att man tar bort allt det svåra och bara har det lätta och ytliga kvar, utan poddar funkar bra för långa och djupa resonemang och nördfakt helt enkelt. Okej, okay, om man har bestämt sig att ja, vårt budskap passar för podd, och hur ska vi då göra? Då har man ju liksom vilken teknik man ska använda. Ja, hur ska man forma innehållet och vad ska man ha med för innehåll? Och sen så, hur ska man sprida podden så att folk hittar den och först hittar den, men även kommer tillbaka efter de har lyssnat. Det är lika viktigt. Nästa bild, tack. Lite kort om poddvärlden idag. Det är drygt 2 miljoner svenskar som lyssnar på podd varje vecka, så att det är ett stort medium bland andra medier. Jag tror att det kan ha växt ännu mer nu. För bara Sommar i P1 hade 2 miljoner lyssnare vissa veckor i somras. Så att podd är ett massmedium som en stor del av befolkningen använder. De största poddarna, de listas på poddindex.se. Där kan man se topp 20 och så kan man klicka vidare och se nästan 200 poddar.
alla poddar som har över 10 000 unika lyssnare i veckan och som där utgivaren är ansluten till poddindex som drivs av Kantar Sifo. Och när man startar en podd då kan det vara bra att kolla lite på den listan så man ser vilken typ av innehåll som har chans att få mycket lyssning. Många av dem som är längst upp det är liksom krim och underhållning, två kända personer som pratar och så. Men det finns även mer fakta, tunga poddar som klarar sig bra, som till exempel Historia är extremt populärt, både Historiepodden och P3 Historia ligger på topp 20-listan och har 100 000 lyssnare i veckan i stort sett. De olika typer av poddar som finns att välja på för en poddlyssnare, det är ju liksom redaktionella produktioner från mediehus som Sveriges Radio som vi gör poddar till, bland annat Expressen, DN, alla möjliga, Bauer som gör kommersiell radio också. Sen finns det fristående poddar från kända personer som fixar egna sponsorer till dem. Då är väl kanske Alex och Sigge och ja, det är ett exempel, det finns många som är stora som inte kommer från ett mediehus. Sen finns det en massa ofinansierade intressepoddar såklart. Många av dem är små men vissa är inte så små. Och kan andra handla om allt från stickning till Harry Potters värld eller vad som helst. Och sen typ 4 då är kommunikationspoddar som vi som produktionsbolag jobbar ganska mycket med. Och där en podd som ni skulle starta hamnar. Och då ska man alltså tänka på att det finns för en lyssnare massor med poddar att välja på. Och hur tänker en lyssnare när den väljer? Det är viktigt att sätta sig i lyssnarens kläder. Och har man ett kommunikationsbudskap så har man oftast en uppförsbacke för att få folk att starta podden. Så är det helt enkelt. Det är väldigt få kommunikationspoddar som blir publikt stora. Men de kan lyckas ändå i sin begränsade målgrupp, så det behöver inte alls vara dåligt. Nästa bild, tack. Ja. När man har bestämt syftet och budskapet så måste man tänka på sin målgrupp. Och det första citatet där hör jag ofta från kunder, så vi vill att alla ska lyssna. Först kommunpolitiker och personal i äldrevården, men helst alla i hela Sverige. Och då kan man undra, är det möjligt ens att både göra någonting som är relevant för kommunpolitiker och som också är relevant för eller intressant för en bred poddlyssnare i Sverige. Det är rent teoretiskt såklart möjligt, men det är väldigt svårt. Och målgruppen kan ju då vara från hela allmänheten, nischat på enstaka beslutsfattare. Vi har gjort en podd för ett spelbolag som hade 10 pers i spelutredningen för ett par år sedan som enda målgrupp. Så nådde man de 10 personerna så var de nöjda. Men det man ska tänka på är att målgruppen påverkar formatet givetvis. Tonen på podden, djupet på fakta man kan använda och formen i övrigt också, vilka som är med etc. Så tipset blir att definiera målgruppen tidigt eller tydligt och gör podden för dem. Annars är risken att ingen kommer lyssna. Det finns massor med poddar som har väldigt, väldigt lite lyssning. Det ska man veta. Okej, nästa bild, tack. Ett litet kort exempel på målgrupp som vi har gjort på Filt. Det är för Hjärt-Lungfonden, en podd i en serie som heter Testamentsskolan. Och det riktar sig egentligen till äldre personer. De flesta har själva gått igenom någon typ av hjärtinfarkt eller liknande och börja fundera på vad de ska göra av sina tillgångar om de skulle gå bort. Och därför så har Hjärt-Lungfonden en testamentsskola. Vi kan lyssna på den. Det är just det här att hade Hedda fötts för 50 år sedan så hade hon inte överlevt. Jag tror det räcker att vi hade backat bandet 20 år så hade Hedda inte suttit här med oss idag.
Och då är det ju jätteviktigt att låta läkare och forskare jobba med det som de gör bäst. Har du tänkt på var dina tillgångar tar vägen när du går bort en dag? Jag pratar om ditt testamente. Har du inte tagit tag i det där så ska du lyssna nu. För det här är det första avsnittet av Testamentsskolan, där vi bland annat kommer få svar på våra frågor av juristen Lena Krantz. Du lyssnar på en podd från Hjärt-Lungfonden och jag heter Lydia Capolicchio. I det här avsnittet så ska ni få träffa Otto och Hedda som redan tagit ställning till de här svåra frågorna. Vart arvet ska gå. I alla fall vet jag att du har gjort det, Otto. Hedda, vet du vad ett testament är? Nej. Nej, det förstår jag. Kommer du ihåg vad de lagade ditt hjärta med? Har du hört någonting när de berättade för dig? Nej. Ditt hjärta blev lagat. Det är ju en bit av en ven ifrån en liten kalv och en hjärtklaff ifrån en kalv som sitter inopererat i ditt hjärta. Just det. Ja, det var starten på ett avsnitt av Testamentsskolan. Och istället för att direkt prata med en jurist som är den expertpersonen i det här fallet, så har vi använt ett case, en liten flicka som har blivit hjälpt av forskning som Hjärt-Lungfonden har stött för att skapa känslomässig kontakt med lyssnaren helt enkelt. Nästa sida, tack. Format, efter målgruppen så ska man tänka på hur ska det låta. Namn är till exempel en sån sak som man kan fundera på. Det viktigaste av allt tycker jag är att det är ett tydligt namn som man förstår vad det är. Ju tydligare, desto lättare att hitta för folk och desto lättare att hitta just. Och man kan ju använda någonting med podden, som Historiepodden till exempel, om man vill som namn. Men det finns väldigt, väldigt många poddar som heter podden på slutet. Så man kan ju fundera på om man inte ska ha det kanske. Det är ju helt upp till var och en givetvis. Men jag tycker att det är lite överanvänt som namn. Okej, längd på podden är intressant också. Hur mycket ska man spela in och hur mycket ska det bli när det är klart? Vi brukar göra poddar som är ungefär mellan 25 till 45 minuter. Då är 25 minuter relativt kort. Man hinner med programledare, med en expert om något ämne och en personlig berättelse från ett case för att göra det intressant för lyssnaren. Man kan, om man har en intressant diskussion, gå upp till 45 minuter. Går man över 45 minuter och börjar närma sig en timme, då är det svårt att producera någonting som håller intresset uppe enligt vår erfarenhet. Det finns ju många poddar som är mycket längre så. Det finns poddar som är 1,5-2 timmar och som fortfarande är bra. Jag själv brukar lyssna på en som heter Hardcore History, en amerikansk historiepodd, där ett avsnitt kan vara 3 gånger 3 timmar, så det är 9 timmar för ett avsnitt. Men det är ju extremfall. Jag tror att när man gör kommunikationspoddar så är det nog bra att tänka att 25 minuter är väl ungefär vad man sa innan corona i alla fall, var en typisk pendlingstid. Så det är någonstans där som är vanligast att folk lyssnar innan de stänger av, och vissa kommer tillbaka till samma podd och andra hoppar av efter 25 minuter. Sen själva formen, ska man ha programledare och gäster i en studio? Ska man ha reportage för att få in personliga historier och röster från andra håll? Man kan göra en dokumentär, hela programmet i dokumentärform utan programledare. Man kan göra intervjuer med olika gäster varje gång givetvis. Debatter om man har polariserat ämne kan bli intressant. Sen ska man fundera på, ska man ha en bisittare eller inte? Då är ju vår erfarenhet när vi gör kommunikationspoddar att antingen så är programledaren från organisationen eller företaget vi jobbar med, eller så har man en bisittare. Om man
tar in en erfaren programledare eller ibland en känd programledare, så har man oftast en bisittare eller expert från organisationen för att känna att det är de som är avsändare. Så kan man ju fundera på, ska man ha en känd programledare eller inte? Rent marknadsföringsmässigt så är det ju givetvis lättare för folk att upptäcka podden. Men det är ju absolut ingen garanti för att folk fastnar, utan det beror ju på hur innehållet är gjort. Likadant med kända gäster, det kan man ha kända gäster i vissa avsnitt för att kunna göra marknadsföring i sociala medier till exempel. Men det är heller ingen garanti för att man får mycket lyssning för att man har en känd gäst. De flesta kända gäster är med på så många ställen, så att de måste ju passa in med innehållet som man ska göra, och sen så måste de också gilla det själv för att det ska bli bra. Om de gillar det själv så kan man ha tur att de sprider i sina egna sociala kanaler, och då är det ju extremt bra. Men att tvinga in någon mot sin vilja eller med betalning och tro att det ska göra skillnad, det gör inte så stor skillnad. Jag gjorde till exempel en podd för Telia som handlade om tv och film som heter Trailer, där vi hade kända gäster i alla 10 avsnitten, kända med stora följarskalor på sociala medier, men den var inte tillräckligt bra helt enkelt, delvis på grund av oss men mest på grund av beställningen från Telia som låg bakom. Så att där är ett bevis för att kända gäster inte behöver ge lyssning. Det man ska tänka på med formatet, hur man än tänker, det är att folk vill lyssna på den mänskliga rösten och folk vill bli berörda. Så att, och lyckas man beröra folk så minns de vad de har hört. Så det är just i podd extremt viktigt. Och någonting som ni kan ha med er är att man ska tänka att göra formatet så att lyssnarna gillar personerna i podden. Så att det finns programledare, expert eller andra som en lyssnare kan gilla. Då är chansen mycket större att man får en trogen återkommande lyssnare. Som ett exempel så kan man ju ta 2 Sveriges Radio program, ett program och en podd. Studio 1 i P1 har ju stor lyssning men väldigt liten poddlyssning. Det är många som lyssnar på live för att känna sig uppdaterade, och det är jättebra för vad det är till för, men som podd funkar det inte lika bra. Däremot samma avsändare, Eko-redaktionen på Sveriges Radio, gör också USA-podden som är en podd om amerikansk politik. Där de har, ni kommer inte ihåg vad de heter, med 2 kvinnor som är programledare, som har en sån bra ton och stämning så att folk gillar dem. Och de har, ja, de har kanske 100 000 lyssnare i veckan. Så att även om det är samma avsändare och ungefär samma innehåll, så i poddvärlden så vinner man på om folk gillar programledarna helt enkelt. Vi kan ta nästa sida. Har jag tagit ett exempel på ett format också? Vi gjorde en podd för MSB som heter Om krisen kommer, långt innan corona. Vi har gjort den i 2 eller 3 säsonger. Och det här avsnittet handlar om personlig krisberedskap och hur man själv reagerar i en kris och i stress. Och det här korta inslaget på ungefär 2 minuter handlar om en erfarenhet från Estonia helt enkelt. Du kan spela den. Jag heter Sara Hedenius och jag jobbar här på Svenska Röda Korset. Och det har jag gjort sedan 10 år tillbaka. Men anledningen till att jag jobbar här, det tror jag att det handlar mycket om det jag var med om när jag var 20 år. Det var en båt som hette Estonia som sjönk på sin färd mellan Tallinn och Stockholm. Och jag var ombord när det hände. Det var sent på hösten, det var nu slutet på september.
Och det var väldigt stormigt ute och höga vågor. Någon gång mitt under natten så händer någonting med båten. Bogvisir lossnar och det kommer in massa vatten. Vilket gör att den här stora passagerarfärjan tar in vatten och välter helt enkelt. Jag befinner mig på plan 5 på ett café. Jag tar mig ut väldigt snabbt därifrån, från den här platsen där jag var, och kom ut på däck. Vilket var tur, för man hade väldigt kort tid på sig inne i båten. De som väntade, om man tänker att man kanske skulle vänta på att få några instruktioner och så, då var det nog för sent för de allra flesta att ta sig ut, för det gick så fort. Vad var det första du tänkte när du hörde den här smällen? Jag tänkte inte så mycket, utan jag kände mig att jag mådde illa. Och så kände jag hela kroppen att det var någonting som var fel. Var det en av de första som tog dig iväg och agerade? När jag lämnade den här kafeterian där jag var, då såg jag bara att det var jag och två till som rörde oss ut därifrån. De andra var kvar. Jag var helt fokuserad på att försöka förstå vad det var som hände. Och jag var jättestressad. Och jag, ganska tidigt så tänkte jag faktiskt tanken att båten kanske sjunker. Och jag ska försöka göra allt jag kan för att överleva. Ett exempel från MSB-podden Om krisen kommer. Det är svårt att inte bli berörd. Speciellt i dagarna när Estonia har blivit i ropet igen. Den formen var då en programledare ifrån MSB som hade erfarenhet av radioprogramlederi innan, en expert i studion och flera reportage av den här typen. Och de har gått publikt väldigt bra. Vi är ett produktionsbolag som inte släpper poddar själva, utan det gör alltid kunden, så vi ser inte statistiken, så vi har lite svårt att veta hur många som har lyssnat på olika poddar, och företagen är inte alltid så lagorganisationer så vill jag dela med sig av det, så att jag vet faktiskt inga exakta siffror. Men enligt MSB så har den funkat väldigt bra i alla fall. Vi kan gå vidare. Jag heter Sarhed. Okej, när man har gjort sin podd, första avsnittet med en form som man är nöjd med bra programledare, bra gäster, då måste man tänka på att sprida det hela, för att det, en podd när man startar har ju noll lyssnare, och det ska man ju vara medveten om. Gör man en kortare serie så kan det vara bra att koppla till en marknadsföringskampanj som man syns på betalda ställen. Till exempel i andra poddar eller på stan eller så. Vi gjorde en podd för Försvarsmakten som heter FMTK-podden om deras FMTK-träningsapp, som var väldigt mycket reklam på stan, så många hittade den. Men det vanliga är ju att folk är vanelyssnare på poddar, så att därför ska man tänka, ska man köra igång en podd så ska man ha en långsiktighet och tänka att vi släpper varje eller varannan vecka, eller åtminstone i säsonger, så att man släpper 10 avsnitt, så tar man en paus, kanske 10 avsnitt till. För att det är väldigt svårt att få igång en lyssning på en kort serie. Just att även om man har jättebra innehåll så är folk vanelyssnare, så det tar tid att bygga upp en lyssning. Man kan ha rörligt material för att hjälpa till att sprida podden. Eller poddens innehåll kan ju också bli innehåll till grund för innehållet i det rörliga materialet. Till exempel för sociala medier, där vi gör ofta korta trailerfilmer för poddarna för sociala medier och nätet. Det som blir vanligare och vanligare är att man, om man vill få en kommunikationspodd lyssnad, att man köper plats i andra poddar. Vi har ganska nyligen gjort en podd för Unionen som heter Mellanchefer emellan, som handlar om mellanchefers dilemman helt enkelt. För att Unionen vill positionera sig som inte bara för anställda utan även för chefer. Och den
Det är Karin Adelsköld som är komiker som är programledare och komiker och journalist. I alla fall, de köpte plats i kommersiell radio och i andra poddar för att få upp lyssningen. Och för att vara en kommunikationspodd så har den fått ganska bra siffror. Det tror jag att de mest lyssnade avsnitten har någonting 6-8 tusen lyssningar. Vilket är för en liksom, kommunikationspodd ändå ganska bra. Sen såklart, använd befintliga kanaler. Om man har Instagram, Facebook och webbsida, nyhetsbrev, allting. Så att, för att lyssnaren hittar inte själv till en podd längre. Så kanske det var för 5 år sedan, men idag gör man inte det. Så tipset för spridningen är minst en fjärdedel av tid och budget bör läggas på spridningsarbete. Exakt är ju helt omöjligt att säga, men bara att man, när man tänker budget, att man tänker att en del av pengarna måste gå till tid och budget för spridning. Att sitta på, ta hand om sociala medier och svara på frågor och kommentarer som är jätteviktigt. Ja, vi kan ta nästa sida. Teknik. Anta att ni vill starta själva utan hjälp av ett produktionsbolag. Då, vad behövs då? Du, 2 mikrofoner i ett tyst rum. Det räcker väldigt långt. I stort sett alla mikrofoner i ett tyst rum är tillräckligt bra för en podd. Ett tyst rum däremot är ganska viktigt. Så att många kontor har ju susande ventilation som förstör ljudet ganska mycket. Så att man får se till att hitta ett rum där man kan stänga av ventilationen eller som har tyst ventilation. Ska man köpa mikrofoner så finns det några som heter stormembranmikrofoner. Så vill man inte ha de här. Jag kan dra in i bilden. De klassiska radiomikrofoner som är stor, som man pratar rakt in i. Och det finns ju liksom hundratals olika sorter. Jag tog bara en ny från företaget Röde som heter Podmic, som är ganska billig, kostar under 1500 kronor. Funkar helt dugligt eller bra. Sen måste man ha ett ljudkort eller ett mixerbord för att få in ljudet från mickarna till en dator. Där har samma, jag har inget koppling till Röde så ni inte tror att jag säljer deras grejer. Men, de har gjort en poddinspelare som heter Rodecaster som är ganska bra. Vi använder en sån här ibland till exempel för mindre inspelningar. Då har man 4 mikrofoningångar. Man kan ta in en mobiltelefon och då spelar man in på ett litet minneskort och så stoppar man bara in minneskorten i datorn. Antingen kan man få det på en mixad fil rakt från början eller så kan man spela in varje mic på ett spår. Det så gör vi alltid för att kunna i efterhand klippa och fixa ljudet så att det blir som möjligt. När man har spelat in och fått in det i datorn så behöver man ett ljudredigeringsprogram för att man måste korta också. Ska man ha 25 minuter, en 25 minuters podd, så kanske man spelar in en timme eller kanske beroende på hur väl repeterar man är, kanske man spelar in 45 minuter och så ska man klippa bort 20 minuter, en halvtimme och då behöver man ett ljudredigeringsprogram. Då finns det, om man har en Mac så finns det GarageBand, ett program som är förinstallerat i Macen som funkar jättebra till att klippa ljud i. Så att om man har Photoshop eller Adobe-sviten i sin organisation så finns det ett program som heter Audition som ligger med i den sviten som också funkar jättebra. Vill man ha ett proffsigt ljudprogram som de flesta ljudproffs använder så vi till exempel så heter det Pro Tools. Men det är inte, för att klippa ner en podd så krävs ingen avancerad teknik i datorn egentligen. Sen när man har klippt den som man vill så kan man spara, eller ska man spara MP3 med till exempel 256 kilobit per sekunds komprimering. Det går bra att spela in Zoom eller Skype
eller Teams-intervjuer. Men ofta, även om ljudkvaliteten i grunden är ganska bra, så blir det ofta luckor liksom, ljudet och digitala missljud. Så att det är, tycker vi, svårt att får jag hoppa tillbaka? Jag är inte riktigt klar. Det kan vara svårt att använda dem. Vi gör en podd för Nobel media nu, där de har spelat in intervjuer själva via, jag kommer inte ihåg om det är Zoom eller Skype, men ett digitalt program, och det var så dåligt så att vi fick göra om dem, så att programledaren fick komma till studion här och spela in digitalt igen då, men under kontrollerade former i vår studio, så att det går att göra det bra. Ett trick som jag kan, ni kanske känner till vissa av er, men som kan vara bra, det är att om man spelar in en digital intervju över Zoom till exempel, så kan man säga åt alla att spela in sig själva med röstinspelning i sin telefon. Så att man pratar in i datorn och håller en telefon 2 decimeter från munnen samtidigt. Och sen att de delar filen efter, så kan man lägga upp det i datorn och få mycket, mycket bättre ljud än över digitala mötestjänster. Okej, vi kan hoppa på nästa bild. Publicering. Ja, nu är podden klar och mixad och klippt, och den ska ut. Vad behövs då? Det behövs något som kallas ett RSS-flöde, som är en beskrivningsfil egentligen, med en XML-fil där det står länk till ljudet, till bilder, till beskrivningstext, som de här poddtjänsterna går att läsa med igenom, eller för att se om det har kommit nya avsnitt. För att skapa ett sånt RSS-flöde så behöver man en host. Jag kommer inte på något bättre namn på svenska där, men alltså ett ställe att lägga filerna på. Det finns till exempel svenska SoundCloud, använder vi ganska ofta. Libsyn har funnits med länge, har vi också använt. Podbean är en amerikansk tjänst som börjar bli populär. Det är väldigt enkelt nu, att de liksom ställer frågor. Nu ska du ladda upp en bild, och då ska den vara kvadratisk och minst 1200x1200 pixel. Man får fylla i beskrivningstext för själva podden, beskrivningstext för avsnittet. När man har gjort det så får man sitt... de här ställena, de finns i gratisversion, eller så kan man betala för att få mer data, och statistikfunktioner kan vara bra för att veta hur länge folk lyssnar på våra avsnitt, hur många som har lyssnat, etc. Men det är inga, för en organisation så är det ganska små kostnader. Det är liksom $10-20 i månaden det handlar om, så det är liksom ingen jättekostnad. När man har fått sitt RSS-flöde så ska ju podden dyka upp på podcastbiblioteken, som är traditionellt iTunes, nu senare år Spotify, Acast, en svensk tjänst som har funnits länge, och Google Podcast som är en ny också. Det ska räcka att publicera på det här RSS-flödet på nätet, så har de här bibliotekstjänsterna robotar som går och letar efter poddar. Men till iTunes till exempel, där måste man manuellt anmäla sin podd. Och det tar en vecka, eller upp till en vecka, innan den syns i iTunes-biblioteket. För att de vill garantera att det liksom följer deras riktlinjer för allt sånt med nakenhet och vad det nu kan vara. Finns något mer att säga om det? Precis, man kan anmäla sin podd till de flesta av de där ställena. Det är bara att gå in, och så fyller man in den där RSS-länken och trycker skicka. Det kostar ingenting, det är bara... Men det man ska tänka på är att de här podcastbiblioteken, det är alltså länksamlingar, så att själva filen ligger alltid på den här hosten där man har lagt den. Och det är där på hosten som, även om folk lyssnar i Spotify eller i Acast, så spelas den från hosten. Och det är därför all statistik finns då på ett ställe, vilket är ganska bra.
Spotify har ju egen statistik som man kan få om man anmäler sin podd där. Men då får man ju bara statistik för Spotify-lyssnarna som har lyssnat på podden. Sen det här med podcast-appar, det känner väl alla till nu. Men att för att lyssna så behöver man ju en app i sin telefon eller på sin dator för att kunna lyssna. Spotify har ju blivit jättestora i Sverige på podd på bara några år. Breaker, det finns ju massor av appar, men Breaker är en amerikansk app som har sociala funktioner som jag använder som jag tycker är bra. Acast, svenska tjänsten, har också en app. Och podcast är ju iTunes motsvarighet för alltså Apples iPhone-app. Sen finns det ett svenska poddnätverk också om man får för sig att man ska köpa sponsring för att öka lyssningen. Så kan man gå till Acast, Power eller Nent i Sverige. Och då köper man ju sponsring i deras poddar. De har ett gäng. Acast och Power är större och Nent lite mindre. Så att man kan inte köpa valfritt. Utan det är de poddarna som ligger på deras nätverk som man kan köpa in. Nu vet jag inte om tiden håller på att rinna ut. Vi hoppar en sida till. Ja, det här är bara några poddar som vi har gjort. Det behöver vi inte prata om egentligen. Vi kan gå direkt till frågor. Oj, tack så mycket Anders. Jättespännande. Jag kan väl börja med att fråga Sofie. Du undrade hur man gör en bra podcast. Vet du det nu, tycker du? Ja, jag sitter ju och planerar en podcast. Det är, även om jag har lite erfarenhet från Sveriges Radio så är det inte helt lätt att lägga sig på en bra nivå när man inte har en redaktion bakom sig utan måste göra allting själv. Mer eller mindre. Men ja, jag tycker att jag har fått extremt mycket bra tips. Jag undrar faktiskt, hur kul måste det vara? Jag själv är ju lite så att jag lyssnar bara på poddar om jag tycker att, de behöver inte vara så att man går och jätteskrattar. Jag lyssnar ju på Så funkar det med Anders och Måns, så det är ju min favoritpodd. Men det inser jag ju att det kan jag ju inte göra. Men däremot kan man ju i alla fall småle och skratta till ibland och sådär. Hur kul måste man vara? Ja, man måste inte alls vara kul, men det är bra att, om man är det. För folk gillar att lyssna på folk som skrattar helt enkelt. Så, men jag menar, det är, till exempel alla krimpoddar, det är väldigt lite skratt till dem. Och man kan ha ett intresse på andra sätt också. Men att man tänker att det ska finnas någon typ av underhållning eller någon personlig ton i innehållet, även om man har akademiskt innehåll, det är ganska viktigt. I alla fall att man försöker dra lite åt det här hållet, så ska man ju inte bli en underhållningsbad rakt upp och ner. Men att om man inte tänker så, då kan det bli väldigt torrt. Så att om man går lite åt det här hållet så kan man vinna en del. Det har kommit in massor med frågor och du ser ju själv också, Anders, i chatten. Sådana här väldigt praktiska frågor som liksom, hur mycket tid ska man räkna med att det tar att göra ett avsnitt till exempel? Och hur är det med det här med kommunikationspodd? Vad skiljer det från poddar i allmänhet? Vi börjar med dem så kan du kan också själv välja ifrån chatten frågor som du svarar på. Ja, just nu ser jag ingen chatt. Nej, men då skickar vi dem vidare till dig istället. Ja, en kommunikationspodd är egentligen bara att det är en organisation eller ett företag som har ett budskap som antingen betalar någon för att hjälpa till eller lägger egen tid för att sprida. Till skillnad mot när man har liksom ett redaktionellt uppdrag eller ett underhållningsuppdrag helt och hållet. Så. Vad var den andra frågan? Det var alltså, hur lång tid tar det att göra ett avsnitt? Det är väl en omöjlig fråga kanske? Ja, det är en väldigt svår fråga. Om man ska svara där, man kan ju göra allt från göra på en dag till hålla på flera veckor. Det går nog åt i alla fall att man lägger 2 dagar på det, tror jag. Om man ska göra det själv. En dag för att förbereda, en halv dag för att spela in. Kanske 3 dagar. Och sen klippa och sen fixa bilder och lägga ut. Så att, en person i 3 dagar är nog det minsta om det ska bli någorlunda kvalitet. Liksom. Sen så vi gör poddar, ja, men vi gör Peter Dokumentär och P3 ibland. Då jobbar en reporter i 6 veckor med ett program. Så det är helt olika.
Hur stora friheter har man att variera mellan de olika avsnitten i en serie? Och också, kan du beskriva lite mer om de olika roller som olika personer kan ha i en podd? Alltså att man har lite olika karaktärer och liksom hur man får den, till den här dynamiken. Ja, dynamiken i podden är ju superviktig. Men hur man får till den, det är ju liksom mänsklig interaktion. Skapa bra stämning och ha en programledare som både kan vara avslappnad och lite underhållande, men också inkluderande och fördela ordet mellan de olika som är med i podden, det är viktigt såklart. Och det här med hur mycket man kan variera mellan olika avsnitt i en serie, då, om man tänker liksom att man ska bli en avlyssnad podd, då måste lyssnaren känna igen någonting liksom. Antingen så känner man igen formen, som i till exempel PT Dokumentär, som har exakt samma form varje avsnitt, eller så känner man igen personer. Sen kan det ju vara en men det man ska säga där, det är att när man har fått en lyssnarskara, så blir det ju friare och friare. Vi jobbade åt RFSU i flera år. Först gjorde vi en podd som heter Sexpodden med sexualupplysning. Sen efter ett tag i samma flöde så gjorde vi dokumentärer som ett RFSU-dokumentär om, vad ska man säga, sexuella problemfrågor internationellt. Med könsstympning och sådant ämnen. Och det var inget problem. Då hade de fått upp en lyssnarskara på, jag vet inte exakt, 5-10 000 per avsnitt. Och de såg inte att de tappade något när de la in en dokumentär i samma flöde. Så att det är nog mer början när man liksom ska, en lyssnare måste känna igen sig, vad är jag lyssnar på. Om det är helt olika från avsnitt till avsnitt så kan det nog vara svårt. Mm. Det är också lite praktiska frågor. Hur kräsna är poddlyssnare? Alltså, har de lika höga krav på ljudet som en radiolyssnare? Och hur är det? Går man tillbaka och lyssnar på tidigare avsnitt? Eller är det liksom det som ligger senast som man lyssnar på? Det gamla, det bryr man sig inte om. Det är det som är bra med podd. Att förutom de som är veckoaktuella så går ju folk tillbaka och lyssnar igenom hela katalogen när man har upptäckt en podd. Så speciellt om det är liksom ett faktaämne så kan man ju gå igenom bakåt genom hela egentligen. Och ljud, jag vet inte om jag hörs det, men det gör jag säkert. Du hörs jättebra. Ja, okej. Ljudtekniskt så är folk mer toleranta för dåligt ljud i poddar. För att många hempoddare satt igång med så dåliga förutsättningar. Men samtidigt så ökar kraven gradvis. Så det är inget problem att lyssna på till exempel en raspig telefon i 10 minuter. Om det personen säger är superintressant, om de berättar om någon bilolycka som ni just varit med om eller vad som helst. Men att lyssna på en intervju med en forskare i en timme på telefonljud är väldigt få som orkar med, helt enkelt. Så det beror på hur långa segment det är, liksom, om det funkar eller inte. Jag lade på den här bilden igen med menti.com, för vi har ju några frågor till kring hur man lyssnar på poddar, om man kanske till och med har planer på att starta en podd själv. Så gå gärna in och svara på de här frågorna så ska vi titta på dem. Vi har en liten stund kvar så vi ska ställa lite fler frågor till dig, Anders, först. Men fyll gärna i det här parallellt också, så blir det spännande att se vilka erfarenheter vi har, vi som är med här. Apropå det här med ljudet så är det också en fråga om, kan man återanvända ljud? Till exempel, i ett stort europeiskt projekt så har vi gjort en webbinarieserie och överväger att kan vi återanvända det och göra podd, använda ljud från presentationerna i den här webbinarieserien tillsammans med intervjuer med presentatörerna som var med. Vad ska man tänka på om man vill återanvända innehåll för ett poddformat?
Det går jättebra att göra det. Det man ska tänka på det är att om man har filmat innehåll, webb-tv eller vad det kan vara, så kan ljudet vara, det är oftast mycket mer rumsklang i ljudet, och det, men en tittare accepterar ett dåligt ljud när man ser personerna som är med. Men lyssnar inte alls gör, så att det, ibland är det problem med ljudkvaliteten om man tar bort bilden. Och, men sen måste man ju tänka på att man har rättigheter till ljudet givetvis. Liksom det. Och det är ju en annan intressant fråga som jag inte har med i presentationen. Det är ju att om man har en webb med en ansvarig utgivare, så kan man låna det ansvariga utgivarskapet även till podden. Så att den lyder under tryck- och yttrandefrihetsgrundlagen eller vad heter, istället för marknadsföringslagen. Och det kan vara bra, för då har man rätt att använda citat från andra poddar och från ljudnyheter, vilket man inte har om det går under marknadsföringslagen. Det kommer lite frågor om det här med ljud också. Var hittar man såna här ljud? Och liksom, som vi hörde nu, stormen i Estonia-inslaget till exempel från den här MSB-podden. Just det, det finns massor med olika ljudbibliotek som man kan antingen köpa och ladda hem eller prenumerera, eller liksom abonnera på. Det finns ett musikbibliotek som också är svenskt som heter Epidemic Sound, som är om vi gör ganska ofta liksom unik musik till vignett och så, men man kan också köpa loss på tjänsten Epidemic Sound. Det är ganska bra utbud av musik med olika genrer och så. Men effekter, det får man, jag har inget bra tips just nu på ett bibliotek som är bra, för det uppdateras och utvecklas hela tiden. Man får googla och söka och köpa ett bibliotek helt enkelt med ljudeffekter. Mm. De vanligaste fallgroparna då? Vad är liksom så här vanliga nybörjarmisstag som vi ska försöka undvika? Ja, det vanligaste nybörjarmisstaget när vi gör kommunikationspoddar, det är att organisationen är liksom inåtvänd och tror att alla har koll på exakt vad den gör. Och så att tonen i det blir byråkratisk och inåtvänd också, istället för att man gör någonting med lyssnaren i fokus och tänker att man måste ge någonting till lyssnaren för att man ska, även om det är, vi gör poddar ibland för internt i en organisation, och det är fortfarande så att folk sätter inte igång dem om det inte är någonting som de känner, ja men det här verkar intressant, det vill jag verkligen lyssna på. En fråga på lite samma tema är det här om hur bred en podd kan vara. Tror du att det går att göra en podd till exempel för en hel fakultet på ett universitet där man tar upp olika ämnen avsnitt från avsnitt? Ja, det tror jag helt klart. Det finns ju många sådana. Det finns en engelsk vetenskapspodd som heter In Our Time till exempel, som är extremt torr med olika liksom filosofi, historia, kvantfysik så här, i olika avsnitt. Men då känner man ju igen programledaren och formen, och det är inte alls svårt att täcka in olika ämnen i en podd. Du har ju också pratat om det här att det är viktigt att jobba mycket med marknadsföring, och en fråga på det temat är ju det här med, kan man liksom släppa avsnitt lite när man känner för det, eller ska man göra en liksom publikationsplan, och liksom hur många avsnitt måste man tänka sig att man gör för att man ska liksom kunna ge någon slags avtryck? Ja, det är ju det där att om man har en liksom kampanjbudget för marknadsföring samtidigt, så kan det ju räcka med en kort serie, men annars tror jag att man ska tänka liksom att göra minst 10 åt gången i varje säsong, och tänka att beroende på vilken produktionstakt man kan ha det, så att man bestämmer från början att varje torsdag eller varannan torsdag eller någonting, just för att lyssnarna är vana personer. Så. Får jag fråga, kan man, det här kanske jag helt har missat, men kan man prenumerera på en podd
Och i så fall, hur får man folk att prenumerera på sin egen podd? Det kan man göra. I poddspelarna, podcaster, då, så kan ni trycka prenumerera. Och då ser du direkt i ditt flöde de senaste avsnitten. Så det är ju viktigt, men det blir mindre och mindre viktigt. Förut var ju där liksom, man skulle prenumerera så skulle det laddas hem MP3-filer, men att man laddar hem filer börjar bli ganska ovanligt nu, utan man lyssnar ju strömmat liksom på ja, det är bra om man får folk att prenumerera givetvis, för att man syns i telefonen då, men det är mindre viktigt än vad det var för några år sedan. Jag ser att klockan börjar dra ihop sig, så jag är lite nyfiken på vad ni har svarat, ni som är med, hur ofta ni lyssnar på poddar. Och det verkar som att kommunikatörer är ganska flitiga poddlyssnare. De flesta lyssnar varje vecka. Mm. Och jag ska bläddra vidare till nästa bild. Fast den låser sig. Se. Jag är ledsen, vi har lite tekniskt strul här idag. Jag tjuvkikade lite på vad ni svarade om var man lyssnar på poddar. Och det är, eller när man lyssnar på poddar. Och det är ju verkligen alltså när man gör någonting annat. När man tränar, när man är ute och springer, när man lagar mat, diskar, städar och så vidare. Så det verkar vara någonting som man lyssnar inte enbart på en podd, utan man gör andra saker samtidigt också. Anders, vad tänker du är det absolut viktigaste att tänka på när man tänker sig att man ska starta en podd? Ja, det absolut viktigaste det är nog att man, att man är uthållig och att man har lyssnaren i fokus. Det är de två viktigaste skulle jag säga. Vi ska titta på det här molnet om du vill dela det istället. Det verkar som min medhost har bättre koll på Mentimetern än vad jag har. Vi ska titta på var vi lyssnar på poddar. Så där ser det ut. Och vi bläddrar vidare också till nästa bild. För här är lite bra tips från er alla till er alla. Här är poddar som vi som är med på det här webbinariet eller workshopen tycker är bra. Och det här kommer vi också då dela med oss av er alla. Det har ju kommit en fråga om vi får ta del av Anders presentation, och det tror jag vi får, Anders. Ja, visst. Ja. Och det kommer också vara möjligt att följa hela workshopen efteråt. Den kommer läggas ut efteråt. Och nästa bild som är den sista. Det är en del av oss som redan arbetar med podd. Men det finns också några som planerar att starta. Och ni får gärna klicka er framåt och svara på de sista frågorna som är utvärderingsfrågor, så vi vet lite mer om vad ni tänker kring det här webbinariet eller den här workshopen. Jag tycker avslutningsvis att vi tackar dig, Anders, så jättemycket. Nu kan man ju sätta på micken om man vill, så man får applådera, eller köra en virtuell applåd så här. Stort tack allihopa för att ni ville vara med, och låt oss ses på Forum för forskningskommunikation nästa år.